Nu ska vi fortsätta lite grann med standardavvikelse och lite tillämpningar på det i avsnittet normalfördelat material. Normalfördelat material kommer det finnas runt omkring oss på massa olika ställen och sätt. Till exempel om man skulle ta och äga alla nyfödda barn i Sverige. Då skulle de vara fördelat på ett normalfördelat sätt. Det skulle också kunna vara om man kollar volym på mjölkpaket som ska vara en liter. Då kommer inte alla vara en liter, utan de flesta kommer vara en liter eller precis runt omkring. Men några kommer att skilja sig lite grann. Eller till exempel längden av alla 16-åringar i en kommun. Om vi säger att vi har mätt dem och så får vi ett resultat som vi redovisar i ett histogram så här. Det vill säga alla som är mellan 150 och 155, de lägger vi en stapel. 155, 60 och så vidare. Då ser vi här att medelvärdet kommer ju vara någonstans 166, 167 kanske. Typ i mitten där. Och en del kommer vara längre och en del kommer vara kortare. Men inte hur långt eller kort som helst. Så då får man ungefär den här formen på en kurva. Eller på ett stapeldiagram, histogram. Om man sen gör om det till en kurva så skulle det kunna se ut ungefär så här. Det vill säga som en klocka. Man säger att normalfördelat material har en klockform. En gammal kyrkklocka, inte ett armbandsur. Så då ser det ut ungefär så där. Det som styr hur det här kommer att se ut, det är medelvärde och standardavvikelse. Och då funkar det så här att om vi har en grön normalfördelningskurva så har du medelvärdet här. Om medelvärdet skulle öka, då kommer den här kurvan att flyttas till höger. Och då hamnar den här borta till exempel. Så det betyder att om medelvärdet ökar, då kommer hela kurvan att flyttas åt höger. Och om medelvärdet skulle minska, skulle hela kurvan flyttas åt vänster. Så det är det som medelvärdet gör med hur den här kurvan kommer att se ut. Standardavvikelsen. Den var ju ett mått på hur utspritt ett material var. Och då är det så att om standardavvikelsen är högre, det vill säga det är en större spridning, då kommer kurvan se ut som den gröna, det vill säga den är lite lägre och den är lite bredare. Men om standardavvikelsen är lägre, det vill säga observationerna, resultaten är mer samlade kring medelvärdet, då kommer den se ut mer som den blå kurvan, det vill säga den är högre och så är den lite smalare och spetsigare. Så det är medelvärde och standardavvikelse, vad de gör med formen på den här normalfördelningskurvan. Hur ska man kunna räkna och veta någonting om det här då? Jo, det är så att det finns en speciell mall för det här. Och där har jag hämtat direkt från formelbladet. Det här får man alltid ha med sig. Att normalfördelningen ser alltid ut så här. Det vill säga. Nu är det lite olika bokstäver så här. Men här i mitten har vi alltid medelvärdet. Så det där är medelvärdet. Nu kallas det för my här. Ibland så ser det ut så här. X med ett streck ovanför. Det är också medelvärde. Så medelvärdet ligger alltid i mitten på kurvan. Sen har man delat in det här i olika sektioner, så tar jag medelvärdet och så går jag ett steg uppåt, en standardavvikelse uppåt. Så det här avståndet, det är en standardavvikelse. Och standardavvikelse kallas för sigma här, ibland är det ett S. Standardavvikelse också. Så det betyder att från medelvärdet och ett steg uppåt, en standardavvikelse uppåt, så ligger alltid 34,1% av alla observationer. Och samma sak neråt, för den här är symmetrisk. Så medelvärdet och en standardavvikelse neråt. Då är det också 34,1% som ligger där. Och går vi en standardavvikelse till uppåt. Då ligger 13,6% där ungefär. Och sen resten ovanför det, då är det 2,3% och likadant neråt. Och de här procenten gäller alltid. Så formelbladet är ju definitivt att föredra här. Så att man vet de här. De här behöver man inte kunna utantill. Så vi kollar några exempel på det här nu.
Hur många procent av observationerna ligger inom det markerade området? Ja, nu ser vi för det första att nu har de medelvärde som x med streck ovanför istället för vårat my. Så det här medelvärdet. Medelvärdet och där ska det stå ett plus. Så. Medelvärde plus en standardavvikelse. Medelvärde minus en standardavvikelse. Så jämför vi då med det som finns på formelbladet. Så betyder det att det är det här området som man kollar då. Medelvärdet plus en standardavvikelse och minus en standardavvikelse, då är det det området. Sen har de inte exakt samma form och det behöver de inte ha. Den här är lite lägre men det spelar ingen roll. Men vi kan ju tänka oss att vi gör så här. Så, och då är det det området. Alltså kan vi säga direkt att det här är 34,1 plus 34,1. Alltså 68,2% ligger däremellan. I kolla B, medelvärdet, minus två standardavvikelser. Det betyder alltså att nu är vi i det här området. Alltså 34,1% plus 13,6%. Och då får vi ju 7,7%. Så 47,7% ligger i det här skuggade området. Så den här mallen som jag har på formelbladet är superviktig. Det kommer vi fortsätta kolla på också. Sen en liten resonemangsfundering här. Jämför medelvärde och standardavvikelse för de data som normalfördelningskurvorna här nedanför visar. Okej, nu tolkar det som att den där är röd och så sen är det förmodligen blå och lila. Och jag är färgblind så jag har lite svårt att kolla, ha koll på det. Men om vi tänker då att vi kollar på den röda till att börja med. Om vi kollar på den röda och den blå och lila. Så den röda har, den har ju lägst medelvärde därför att den toppen eller mitten på kurvan ligger längst till vänster. Då har den ju lägst medelvärde. Och om vi kollar på formen på dem så är den ju högst och smalast. Sen kommer den och sen kommer den. Det vill säga den har lägst medelvärde och den har också lägst standardavvikelse. Nu skriver jag STD för jag är van att göra standardavvikelse. Den har lägst standardavvikelse därför att den är högst och smalast. Den blå, som jag tolkar, är den där. Hur är det med medelvärde? Den har medelvärde som är högre än den röda, men medelvärde är samma som lila. Samma medelvärde. Lila. Därför att toppen ligger på samma, lika långt till höger på båda dem. Standardavvikelse. Den här ligger ju mitt emellan den. Den här är ju lägst standardavvikelse därför att den är spetsigast och smalast. Och den lila har ju högst standardavvikelse därför att den är ju bredast och lägst. Lägre standardavvikelse än lila. Men
högre standardavvikelse än röd. Och så har vi lila. Ja, den är ju samma standardavvikelse som blå, eller den har samma medelvärde som blå. Det har vi ju redan kollat. Därför att de ligger ju lika långt till höger båda två. Och den har högre standardavvikelse än blå och röd. Kanske vi till och med ska skriva att den har högst standardavvikelse. Eftersom den är plattast, lägst och bredast. Så då har vi utrett vad som gäller för alla de där tre. Ett litet räkneexempel också. Vi har flingpaket där det står att det innehåller 450 gram. Sen gör man en stickprovsundersökning och kommer fram till att medelvikten är 453 gram och standardavvikelsen 1,5 gram. Hur många procent av flingpaketen innehåller mer än 450 gram? På såna här räkneuppgifter skulle jag genast ta fram vår kurva, normalfördelningskurva från formelbladet, som ser ut så här. Sen skulle jag skriva in de värden som jag vet här nere. Det vill säga medelvärdet. Vet jag det? Ja, medelvikten är 453. Då skriver jag in det här. 453 var medel. Det ligger där i mitten. Standardavvikelsen är 1,5 gram. Det betyder att 453 plus 1,5 skriver jag här. Alltså 454,5. Och så plussar på en standardavvikelse till. 456 gram. Sen går jag neråt. 453 minus 1,5 är 451,5. Och minus 1,5 igen, 450. Nu har jag alla siffror jag behöver för att lösa den här uppgiften. Hur många procent av flingpaketen innehåller mer än 450? Mer än 450, 450 ligger där. Så allt det här är ju mer än 450. Plussa ihop alla de här. Eller så tänker jag så här, ja men det är ju 100% alltihop. Det är ju bara 2,3 som ligger nedanför. Jag tar ju 100 minus 2,3. Det kanske är lättast. Och då får jag 97,7%. Så 97,7% av flingpaketen innehåller mer än 450 gram. Så alltid när det är räkneuppgifter så här. Speciellt när man inte får använda räknare, dator i algebra. Då tar man fram den här och så skriver man in siffrorna och räknar ut det.